Hej, jag heter Sol-Karina. Jag vill önska dig ett riktigt, riktigt gott nytt år 2020. Och jag tänkte läsa en text som jag har skrivit som jag tycker passar jättebra att ta med sig in i det nya året. Jag är nu redo att bli den jag i sanningen är. En hög andlig varelse av ljus och insikter, med visdom i mitt väsen. Jag släpper nu taget om draman. Jag befriar mig själv från destruktiva mönster. Jag förlåter dem som gjort mig illa. Ni är förlåtna. Jag är redo att släppa taget om det gamla. Och kliva in i ljuset, kärleken och flödet. Jag är fri. Jag kom till jorden som ett medvetande för att blomstra och skimra i kosmiskt ljus. För att vara en del av en värld där flöde och kärlek råder. Jag återtar nu den plats jag är ämnad att vara på och bli den jag är i min sanna essens. Jag är kärlek. Jag är flöde. Jag är lycklig. Jag är nöjd. Jag är sann. Jag är modig. Jag är vacker. Jag är perfekt. Jag är kärleksfull. Jag är nu redo att bli den jag i sanningen är. En hög andlig varelse av ljus med insikter och visdom i mitt väsen. Och med det så önskar jag dig ett riktigt, riktigt gott nytt år 2020. Allt gott. Hej då!